Vi fick ju ett beslut om att man skulle lägga ner massabruket här i mitten på april 2020. Utifrån det så blev det ju en väldigt intensiv del av projektet där man egentligen ska bygga en ny anläggning i en befintlig lokal. Bara det var ju en utmaning, men vi lyckas ju verkligen. 3 januari 2022 så hade vi en deadline att köra igång anläggningen naturligtvis. Inte helt smärtfritt, men vi jobbar på och vi levererar första massan till PM3 6 januari. Efter det så har det i princip gått hela tiden. Vi har ju inte stoppat överhuvudtaget en minut för massabrist. Och det är ju helt fantastiskt. Projektet blev så lyckat på grund av att logistiken fungerade. Vi fick in sakerna i rätt turordning och att man hade bra samarbete mellan de installationsgängerna. Allt det här gör ju att man får ett lyckat projekt och att man får in det här inom den tidsramen som vi hade. Projektet har ju varit oerhört intensivt. Vi har ju levererat in utrustning från Valmet som i princip togs direkt från lastbilen, stoppas in i den nya lokalen. Intensivt, lärorikt och framförallt så har det ju lyckat, får man säga.